Och varsågod åklagaren. Ja, tack. Jag bor, du vet kanske varför du är kallad hit och vittna. Du ska ju höras angående någonting som du hörde vid en tidpunkt. Så jag tänker lämna ordet fritt. Du får berätta och beskriva själv vad det var du hörde för någonting och när det var. Jag vaknade på natten. 01.12 tror jag det var, eller 01.13. Av ett konstigt ljud. Jag har fönstret öppet alltid och det lät, ja, det lät hemskt. Så jag gick upp och jag tänkte, för jag hade precis pratat om några dagar innan han pratat om att det var vargar i hör. Och så tänkte jag, nu tar de något djur här ute. Så jag gick upp och tittade ut i min trädgård från den riktad precis annars, ja, rätt ut mot naturen liksom. Mm. Och, men jag såg ju ingenting i min trädgård, så jag gick ut på altanen helt näck mitt i natten och så hör jag fortsatt det här ljudet, men det blev svagare och svagare. Men det var ett sammanhängande ljud hela tiden. Mm. Och sen, så det tog säkert, ja, uppskattningsvis cirka kanske bortåt 2 minuter. Sammanhängande ljud alltså? Ja, okay. Sammanhängande. Men det blev svagare och svagare. Och jag tänkte på det här med, jag precis började arbeta på Boklosters gård som 14-åring, så fick vi gå före traktorerna när de skördade, när vi högg gräs och hö och sådant. Bara för det var vilt så skulle vi skrämma upp dem framför slåttermaskinen. Men det misslyckades vid några tillfällen, så de körde på någon rådjur. Och det här skriket från rådjurstjej och rådjur, det var något fruktansvärt, och det var detta också. Mm. Kunde du, alltså, vad uppfattade du det som där och då liksom här, att det kunde vara för någonting som lät det? Jag vet egentligen inte, jag kan inte säga att jag kan svara på vad det var för ett djur, men det var något mänskligt som var i nöd. Mm. Precis, nej, för det var det jag undrar lite. Du är inne både på det här med djur, men samtidigt säger du nu att något mänskligt också som var i nöd. Ja, lät det som att det skulle kunna vara en människa, eller lät det som någonting mer som ett djur, eller kanske kan vara svårt att avgöra också, men ett rådjur och ett människo nödrop eller nödskrik kan vara liknande, väldigt liknande i mina öron sen när jag var ung där. Så det kunde vara antingen rådjur och även människan som du säger? Ja, det. Mm. Jag kunde inte tänka mig alls i de banorna. Mm. Och gör du någon, och då står du där på altanen och det blir svagare och dör ut det här ljudet, förstår jag. Till en början här, hur vet du var Möllevägen 16 ligger? Ja, det är bara 150 meter från mig. 150 meter från dig? Ungefär. Ja. Nu vet jag inte om du kunde avgöra ifrån vilken riktning det här ljudet kom. Men kom det från det hållet eller kom det från något annat håll? Nej, det kom från det hållet. Kom från det hållet? För vi har där en park liksom emellan. Åhusparken kallat det, och den ligger emellan Möllevägen och detta. Du kom från det hållet 150 meter bort. Ja. Gör du någonting annat? Eller agerar du på något sätt? Gör du någonting med det som du har hört? Nej, det gjorde jag inte. Nej. Nej. Och vad gör du därefter då? Jag gick in och la mig igen. Ja. Med en väldigt konstig känsla i kroppen. Mm. Jag är serbo och hon ringer till mig varje morgon, halv sju. Och berättade det med detsamma för henne, och det var en hemsk upplevelse i natten. Mm.
Och likadant på förmiddagen sen när jag var ute och hämtade tidningen, så min granne, hon kom också ut. Skulle gå ut med hunden. Så sa jag att jag vaknade av något rejält ljud i natt. Ja, det gjorde vi också, sa hon. Så att vi bor i ett sånt här parhus. Mm. Just det. Vilken natt var detta? Det var natten mellan 29:30, va? Mm. Och vad var klockan, sa du? Hon var 01:12 eller 01:13. Jag tittar på, jag har stora siffror på. Mm. Bara för att reda ut någonting så det inte blir... när det gäller klockslaget här, jag har ju läst dina polisförhör nämligen. Och jag tänker, hur var det med sommartid och så vidare här? Var det någon omställning där eller någon vid den här vevan, vet du det? Nej, det kommer jag faktiskt inte ihåg. Nej, jag ser i ett förhör på sidan 492, det hölls då den 15 april, alltså så ungefär 2 veckor senare, så står det så här. Du berättade om klockslaget och skriket och allting här. Jag tittade på klockan som var 01:13, men sen hade han pratat med sin särbo som sa att han inte hade ställt fram till sommartid, så klockan var egentligen 02:13. Sen i nästa förhör där du blir uppringd igen den 27 april för det kompletterande förhör, så säger du att det var 02:13. Men samtidigt som jag förstår så visar ju din klocka då på 01:13. Jag brukar vara noga med nu var det den nya klockradion jag har, så jag är inte helt hundra på det. Men Lena sa väl förmodligen att det var varit så, ja. Okay. Men oavsett, som jag förstår dig, men som jag förstår dig, så du tittar din klocka. Ja. Du bara var det du hade för någonting som visade tiden. Var det klocka eller klockradio? Klockradio. Ja. Ja. Och den har du i ditt sovrum då också. Nattduksbordet. Just det. Sidan om. Ja. Precis. Och den visade 01:13. 01:13. Ja. Ja. Ja, det kan det kan vara, kan faktiskt vara så att Lena rättar mig och sa att men nu klockan har du inte ställt om. Ja, det är mer fråga om vintertid, sommartid och så. Det kan man ju kolla på annat sätt. Men 01:13 visade din klockradio i alla fall. Bara en sista fråga. Förstår du rätt att du vaknade av det här skriket? Eller var du redan vaken? Ja. Du vaknade av det? Jag vaknade väldigt, väldigt lätt. Och... Mm. Så att jag är helt övertygad om att det var skriket som jag vaknade av. Jag förstår. Jag tackar för det. Advokat Persson, något? Jag har ingen fråga. Advokat Gåskopp, något? Ja, tack. Mm. Hej, jag har bara någon fråga. Känner du till Filip sen tidigare? Kör jag. Känner du till Filip? Vet du vem det är? Ja. Ja. Hur har du uppfattat honom? Ja, jag har inte haft... Nej, jag har uppfattat som en vanlig kille. Du har uttryckt dig lite kring det i förhöret. Det är därför jag ställer frågan. Då har du nämnt hur du har uppfattat honom. Men det är inget... Ja, han har... Du kommer ihåg. Ja, han går hemma förbi mitt. Och han håller på med och säljer... Loppis har en loppisbod uppe i samhället. Mm. För i samma förhör som åklagaren var inne i där från den 15 april, så på sidan 493 så har du sagt att han alltid verkat snäll. Ja. Är det din uppfattning? Ja. Då har jag inte fler frågor, tack. Tack för det. Inget ytterligare här. Då stannar vi där.